Tjena, Alexander här från Svenska Bok- och Mediemässan och jag har nöjet att sitta här tillsammans med Arne Weins. Hej, hej! Kul att se dig. Ja, kul att se dig med och tack för senast. Men jag tänkte fråga för de som inte är helt bekanta och du får faktiskt ge helt egen definition. Vad tycker du att du har gjort dig mest känd för? Jag tycker på senare år så är jag kanske mest känd för att jag har skrivit en bokserie. Jag har gett ut 3 delar. En serie som handlar om inbördeskrig i Västeuropa mellan muslimer och europeisk ursprungsbefolkning. Och jag satt nu på morgonen och skissade lite grann. Jag ska börja skriva del 4. Mm-hmm. Jag hade tänkt att det skulle bli en tetralogi, 4 delar. Men jag tänker om, det blir nog 5 delar, en pentalogi. Ja, för i din personprofil så står det att det ska vara 4. Men ja, det är väl bara att ändra på. Ja. Men spännande. Men vi ska prata lite mer om det här med böckerna. Men många som är liksom på bokmässan, Svenska Bok- och Mediemässans besökare är ju såna här, de har vaknat och sådär. Att de har insett lite olika liksom samhällsproblem som man kanske inte får information om i medierna och sådär. Har du någon typ av uppvaknande som du liksom skulle vilja berätta lite om på det personliga planet? Ja, jag skulle nog kunna säga det. Jag var ju faktiskt medlem i Folkpartiet på den tiden. Mm. Vilket säger ju kanske en del ungefär om hur jag såg på världen på den tiden. Lite småborgerligt sådär? Ja, och lite liberalt. Mm. Och sen har jag ju läst Dagens Nyheter, hör och häpna, i 40 år. Det började redan hemma i Luleå när jag växte upp. Det låter som att det fortfarande pågår, eller? Nej, jag avbröt det efter en lång dialog med Peter Wolodarski för 4, 5, 6 år sedan, vad det nu var. Hur kommer du säga att vilken dialog med honom då? Ja, men jag hade starka synpunkter på den politiserade nyhetsförmedlingen. Den så kallade agendasättande journalistiken. Ja, exakt. Så att, och han var vänlig att svara på det där, så att vi hade en dialog. Men ja, då la jag ner Dagens Nyheter. Och man kan säga uppvaknande, ja det är väl då den här invasionen som jag kallar för, som skedde 2014 med början då 2015, när jag blev väldigt upprörd över att svenska medier inte bara mörkade utan de förfalskade information. De ville visa, få svenska folket att acceptera den här massinvandringen, visade bilder på kvinnor och barn, men det var ju bara män som kom. Just det. Ja, jag har på den tiden var inte jag speciellt insatt i, men okej, okay, så då, det var liksom, vad ska jag säga, katalysatorn för din del. Det var personligen då jag insåg hur mycket medierna ljuger och för svenska folket bakom ljuset. Så från DN, trogen kund i 40 år till, det var en tvärvändning måste jag säga ändå. Ja, men jag blev väldigt upprörd över de falska nyheterna som förmedlades. Och jag hade dessutom en bekant som kom från Travemünde tror jag det var och berättade upprört om tusentals skäggiga män med ryggsäckar som klev ombord på färjorna och det kom bara fler och fler och köade. Men medierna skrev inget om det här och det tyckte jag var så fel. Mm, okej. Okay. Men, och du har nyligen gett ut din senaste bok, Skrivet i sten. Ja. Som just är, vad blir det då, 3:e delen av del tilltänkt 4 men nu kanske 5. Ja, från början var det nog bara tilltänkt 3, men det, aha, det växer. Okay. Det växer. Men med en, det skildrar ett, liksom ett fiktivt scenario av ett typ av inbördeskrig i, mellan muslimer och europeer, eller ja, hur? Ja, ja. Vill du berätta lite mer om vad liksom bokserien handlar om? Ja, det kan jag göra faktiskt. Den inleds den 17 juli 2027 med att kriget bryter ut som en blixt från klar himmel. Och Sverige har väldigt dålig försvarsförmåga. Och det är egentligen en invasion som riggas av Muslimska brödraskapet och som understöds då av hundratusentals gudskrigare som bor i Sverige. Okej, okay, så det är en invasion av liksom arabisk främmande makt kan man säga och sen så ja, i det här liksom. Så kan man väl säga. Och okej, okay, och sen så följer det då en typ av Och egentligen var anledningen, över vilken tidshorisont sträcker sig liksom den här handlingen? Den börjar 2027 och vi är väl framme på 2029 nu då, i slutet av 2029 i den 3:e delen. Mm-hmm. Och jag tänkte haka på där, för det kommer väl att gå ett par år in på 30-talet. Sån här vision om en 5:e del då som ska vara tillståndet efter det stora västeuropeiska kriget med kontrollsamhälle och lite åt 1984. Okay. Men jag måste ändå då fråga, kanske låter fräckt, men tycker att det här låter, är det här realistiska prognoser för framtiden för vårt samhälle? Tyvärr är det ju det.
Det är ju väldigt många av de här muslimska predikanterna och andra som är klara över att de är här för att erövra Västeuropa. Och i propagandan, i de här bönutropen som är på arabiska oftast då, så säger man ju rent ut sådana saker, men de europeerna förstår ju inte det där. Men det här är ju en form av radikalisering som finns inom, inom den muslimska världen, men det är ju inte liksom brett förekommande bland alla, eller det, du menar att det är det, eller? Nej, det ska man ju inte säga naturligtvis, men det är ändå så att muslimer förblir muslimer, de integrerar sig aldrig och de sluter upp när det händer någonting, och de är ju från modersmjölken gödda med ett hat mot västerlänningar och kristna. Och Koranen som jag läst två gånger ganska noga är ju full av uppmaningar att döda otrogna. Men är inte det här den här typen av generaliserande uttalanden om en jättestor grupp som många upplever det problematiskt när den riktas mot till exempel Sverigedemokrater, att man tar någons liksom värsta citat och de liksom porträtterar det på det sämsta tänkbara sättet, och det kanske inte blir helt representativt. Stämmer inte det för den här muslimska demografin också? Det finns 1,6 miljarder muslimer i världen. De finns i alla världsdelar och alla etniciteter. Man kan självfallet inte dra alla över en kam, det är alldeles omöjligt. Även i Sverige är det olika grupper. Det är Shia som kom från Iran på den tiden och det är Sunni som har kommit nu från Syrien och Irak, Somalia. Mm. Men, och är det här uttalandet om att de får hatet mot västvärlden i modersmjölken något du vill belägga med korancitat, eller är det, har vi något, det kanske är svårt att plocka fram nu, men... Ja, jag kommer inte på något särskilt nu, men det finns uppmaningar på att man ska döda otrogna, och det menar man då oftast kristna, men ännu hetskare faktiskt mot judar. Det finns noggranna instruktioner att man ska kedja fast dem, man ska bränna dem, man ska hugga av händer och fötter korsvis och så vidare. Så att det är fullt av uppmaningar. Och det här drabbas... Men har inte alla religiösa skrifter lite så här budskap som kan tolkas på ett liksom negativt sätt? Eller? Nej, du menar att det är extra förekommande i Koranen? Ja, men det som är speciellt med islam är att det är inte en religion som vi får lära oss i skolan. Det är en ideologi. Mm-hmm. Islam är något man inte ska jämföra med kristendom eller judendom eller buddhismen. Det är någonting helt annat. Snarare kan man jämföra... Typ av statsskick nästan och livsstil? Ja, eller? Och det finns ganska mycket som är noggrant reglerat i rätt och arvsrätt och klädsel. Men det gör det väl i västerländsk tradition också? Eller i asiatisk för den delen? Ja, hur då menar du? Ja, men där finns det ju en kulturell liksom, struktur kopplad till en specifik religion också. Det, jag vet inte om vår klädsel i västerlandet är kopplad till kristendom, tycker jag väl inte egentligen. Men om man tittar historiskt? Ja. Nu har ju en, kristendomen har väl en svagare roll i det västerländska samhället än vad islam har i arabvärlden. Men, får man väl säga, men även om man backar då ett par hundra år, när kristendomen hade stark grepp om svenskarna, så var det ändå inte detaljstyrt hur man skulle klä sig. Det kan okay. Inte påstå. Men så i dagspressen då, om man tittar, så det är mycket så här, det kan vara gängkriminalitet, och tidigare var det mycket om terror och sådär. Man pratar om hot från Ryssland och det är hot mot demokratin och sådär. Vilket skulle du säga, så här, är det den här muslimska invandringen som är det, liksom, det här är det största hotet mot Sverige? Det är det stora hotet. Större än Ryssland? Ja, mycket. Det kan inte ens jämföras. För att det här hotet kommer ju inifrån. Vi hade ju en invandring 2021 på närmare 100 000, varav 70% är muslimer. Och det fylls ju på hela tiden, och det måste ju rimligen vara uppe nu i 1,3-1,4 miljoner muslimer. Och det fylls på hela tiden, så att det är en obehaglig utveckling. Men är det liksom det i särklass största samhällsproblemet, eller är det ett av flera problematiska områden, skulle du säga? Jag vill påstå att alla våra stora samhällsproblem har roten i massinvandringen som pågår. Mm-hmm. Kriminaliteten, köer, sjukvård, brist på bostäder, allting bottnar i massinvandring som Sverige inte har någon nytta av. Okej, men det skulle vara intressant att höra längre. Vi ska inte snäva in för mycket i liksom hur invandringen kan vara roten till massa olika samhällsfenomen. Men jag måste ändå
fråga då. Det är många saker som ändå beskrivs på ett sätt som att vi ska vara rädda på olika sätt i massmedia. Det är covid och det är klimatet och det är ryssen och det ena med det andra. Så det finns ju en utbredd liksom rädsla i samhället. Ja. Och sen så om du tittar på andra sidan, någon som inte tyr sig till massmediala budskap, där finns det också en stor rädsla för. Liksom, det är microchip och det är kontrollsamhälle och det ena med det andra, eller hur? Ja. Tycker du inte att du kanske spär på den här liksom, skräckbilden med din typ av böcker och sådär? Jag tycker att jag nyanserar den. När man tittar på mediernas opålitlighet eller mörkläggning och felaktig information, så är klimatet är ju det tydligaste. Vi har ingen klimatkris. Vi befinner oss inte i en klimatkris. Men enligt medierna så är ju slutet nära. Och covid är ju starkt överdrivet och felaktigt. Men på mässan nu i 5 mars, vi kommer ju prata lite både om covid och klimatet och sådär. En annan grej som vi kommer ta upp är frågan om NATO, som nu är väldigt, väldigt aktuell i samband med de här spänningarna som har varit pågår i Ukraina. Hur ser du på NATO? Jag tänker, eftersom du skildrar just ett krigsscenario. Jag har väldigt svårt att se varför Sverige inte ska bli medlem i NATO. Okej. Okay. Vill du utveckla? Ja, vi har ju inga garantier. Nu bygger vi ett försvarssamarbete med Finland. Och om det skulle bli skarpt läge med krig mellan stormakter, är ju vare sig Sverige eller Finland har ju några resurser att komma med. Det är inte mycket att hänga i julgranen. Men å andra sidan så sa du ju att det mest mera sannolika scenariot är inte ett krig mellan stormakter utan mot den här typen av muslimska... Liksom, det är ett mer påtagligt hot mot Sverige är ju då att muslimerna vill ta över makten. Jag tror nämligen inte att det blir ett stor krig mellan Ryssland och NATO. Jag tror att det mycket väl troligt blir en mindre invasion av Ukraina. Jag tror att Ryssland kommer att ta de här två. Men du tycker att Sverige borde ta ställning med NATO? Absolut, det är en trygghetssak. Man kan ju inte veta vad som händer när det blir skarpt läge. Om det börjar med att Ryssland vill ta de här två provinserna som där etniska ryssar är stor majoritet. Man vet ju inte, det kan eskalera. Jo, men för svenskt vidkommande tänker jag på med NATO. Ja, jag menar... Det är för att skydda oss från Ryssland ändå, ja, eller? Ja, det måste man ju säga. Okej, okay, inte det här muslimska problemet som ändå var monumentalt så mycket större. Där fyller inte NATO någon funktion, ja, kanske? Det är väl inte så definierat. Det jag pratar om är ju egentligen huvudsakligen inbördeskrig som kommer. Ska NATO ingripa vid inbördeskrig? Jag vet inte om något sånt finns definierat. Man talar ju om den här paragraf 5. Om en NATO-medlem blir angripen av främmande makt. Men å andra sidan, så om vi tittar på hela kalla kriget som är där, både NATO och ja, inte Ryssland uppstår inte då, men Warszawapakten har ju engagerat så mycket i vad man kallar för proxykrig, att man för ett krig mellan stormakter fast man bistår olika parter i en mindre konflikt inom ett område. Ja. Så är inte det ett scenario som skulle kunna vara aktuellt i så fall om det nu blev en väpnad konflikt i Sverige, att man får träning och krigsmateriel från en stormakt? Och den andra kanske får från sin sida. Det brukar bli så i krig och inbördeskrig att de olika parterna får stöd utifrån. Så jag tror nog att det finns makter som skulle lägga sig i om Sverige hamnade i ett inbördeskrig, det tror jag. Till exempel vilka då? Ja, det ligger nära till hands att tänka på ryssarna, men om man nu tänker någon skulle hjälpa så att säga Sverige. Men vilken roll har Ryssland i dina böcker då? Ryssland har en roll att man blir involverade. Ja, därför att Sverige vädjar om internationell hjälp och Ryssland då tar chansen och vidgar sin intresse Sverige i Östersjön, ockuperar Öland och Gotland och hjälper Sverige, befriar Stockholm, men det kostar. Mm-hmm. Okej. Okay. Och sen så drar de sig ur? Ja, inte än. Inte än, okej. Okay. Ja, just det är bokserien inte avslutad. Där vi befinner oss, okay, i bokserien, okay. så har Sverige avträtt Öland och Gotland på evig tid till Ryssland. Ja, det har ju lite historiska föredömen med det här, om man tänker på gränsdragningen i, var det 1809 eller när man nu... 1809 eller 1808 när vi kapitulerade utan strid. Precis. Sveaborg, ja. Sveaborg. Ja, men jag måste ändå... Okej, okay, så NATO, det kommer ju debatteras det här. Det är ju många som ändå, framförallt på vänsterkanten kanske NATO står ganska liksom i dålig dagar. Nu har vi ändå ett värdlandsavtal med NATO, Sverige har ju det, eller hur? Och frågan är vad det är värt.
Alltså jag tror ju Sveriges så kallade neutralitetspolitik, som aldrig har varit en neutralitetspolitik, är ju ett arv från Palmes tid. Ja, om inte dessförinnan eller nej, men tidigare. Men Palme ville ju ha den här rollen att spela internationell statsman och kunna medla mellan öst och väst och så. Och det där är ett arv från det. Men det är svårt att se några förnuftstyrda skäl till att Sverige inte ska vara NATO-medlem. Men får jag fråga då, om det nu är det liksom mest påtagliga risken för ett inbördeskrig på religiös eller liksom etnisk grund då, vilken är NATO bästa lösningen för Sverige, alltså rent sakpolitiskt, om vi tänker utanför böckerna liksom, vad, Ja, men det är väl min åsikt, det är väl ändå i västlägret vi hör hemma. Jag menar, vi har Norge och Danmark är med och Nederländerna, Tyskland, Frankrike, Storbritannien. Det är väl där vi hör hemma ändå. För om du talar om, jag vet att vissa som kommer medverka på mässan nu i mars har talat om just det här med för det du beskriver är ju liksom muslimsk terror, att det kommer en terrorvåg och liksom en väpnad kamp liksom. Men att många andra debattörer menar ju på att det här med terrorism och terrorhot och sånt där, det är NATO som har hittat på det, eller liksom västerländska medier har liksom använt det som en typ av anstiftan, men när egentligen de här invasionerna av Mellanöstern har handlat om andra saker, men att man målar upp det som att det är så här, vår bestämda fiende är väldigt hemsk och barbarisk och de är terrorister och vi ska föra ett krig mot terrorismen. Egentligen så är det liksom de som kanske har begått mest terror är NATO själva. Ja, jag vet inte om jag håller med om det, men det finns ju ett propagandakrig. Om man tittar på vad som händer i Ukraina, så den beskrivning som ges i svenska medier är ju totalt felaktig. Mm-hmm. Till vems förvör? Ja, det är ju ingen som talar om den historiska kopplingen, den sammanflätade historien mellan Ukraina och Ryssland som är 1000 år gammal. Och Ukraina har ju ingen historia som självständig stat. Nej, och nu målar man upp det som att det är en aspirerande demokrati och att det är Ryssland som försöker tvinga ner dem. Det har legat under Tsar-Ryssland i många hundra år och det tillhörde Sovjetunionen. Och sen när Sovjetunionen föll sönder så blev det här. Så, men det skrivs inget om det i våra medier. Men kommer det inte från en bakgrund av att just NATO har gjort närmanden gentemot Ryssland, eller närmanden är inskränkningar. De gör inskränkningar på luftrummet, på havsterritorium, ja, de bygger baser längs med hela gränserna. Ser man ur ryssarnas perspektiv, de har fått militärbaser i Baltikum och i Polen nära sina gränser. Ja, i Rumänien. Och snart kanske i Ukraina, och det kommer de inte att acceptera. Nej. Jag brukar säga så här, det är ungefär som om Ryssland skulle lyckas göra en kupp i Texas och Texas söker utträde ur Amerikas förening. Ja, precis. Så vem är den aggressiva parten i den här... Nej, men jag anser att det är väst som har provocerat fram situationen i Ukraina. Men det är ändå de vi borde alliera oss med? Ja, ändå. Okay. Men jag tycker det är väldigt onödiga provokationer. Och det var ju så när Carl Bildt var utrikesminister. Det var han som ledde hela kopplet av EU-medlemmar i attack mot Ryssland då, för att få Ukraina att bli NATO-medlem och EU-medlem. Det kan inte ryssarna acceptera, och det vet alla som vet någonting. För att nu har vi ju en mediekår alltså massmediala journalistkåren som ändå förser oss med mycket historier om hur hemskt det är med oligarker och det är hemskt med Putin, hemskt med Ryssland på olika sätt. Men det är inte alls samma typ av skildring gällande till exempel korruption och finansiell makt i till exempel USA som det är gällande Ryssland. Hur ser du på den liksom, massmedias roll i porträtteringen av olika krafter i världen? Ja, när man tittar på USA som du nämnde, så det var ju rätt patetiskt under Donald Trumps tid. Hur han blev smädad och hånad och smutskastad. Påtagligt exempel på hur partisk media är, absolut. Exakt, och även amerikanska medier, CNN och så vidare. Joe Biden finns det ju väldigt mycket att säga om, men det sägs inte. Om man tänker, hans son Hunter Biden hade ju stora affärer i Ukraina bland annat. Det, just det. Och det har varit historier, ja det vet jag, skandaler där han har umgåtts med diverse flickor och använt narkotika och annat. Och tagit emot pengar från... Varför skriver ingen om det nu? Nej, det där är ju påtagligt. Men ändå då, om du...
Är det inte att vi har en liksom verklighetsuppfattning som är baserad på de här medierna som vi ändå har bestämt ska liksom ratas till stor del för att de ger en skev verklighetsuppfattning? De ger en mycket skev verklighetsuppfattning och de serverar en bild som de vill servera och svenskarna tror ju på den. Och ibland undrar jag hur kunniga de här journalisterna är egentligen när de beskriver läget i Ukraina. De verkar inte antingen är de medvetna falsifierare eller också vet de ingenting om historien och annat. Men är det inte så att en sån här företeelse som NATO till exempel är vad vi liksom tar ställning, borde ta ställning mot också i så fall då, om vi vet att de och deras medier har utfärdat en massa lögner och felaktigheter om olika parter som de är i konflikt med oavsett om det är ryssar eller muslimer eller liknande? Ja, men jag tycker oavsett medierna så är det ändå kulturellt hör Sverige hemma i väst. Okej, så vi borde vara liksom trogna vår, vad ska jag säga, ja, vår intressesfär kanske? Det är ju en trygghet och i praktiken är vi ju ända sedan andra världskriget väldigt nära lierat med USA. Mm. Fast det har varit mer när det gäller underrättelser och teknik. Och våra JAS-plan skulle inte flyga utan amerikanska komponenter och så vidare. Så att vi är ju väldigt nära lierat. Vi är lite grann av en lydstat till USA, men det är hemligt. Det är hemligt, okej. Okay, ja. Det får du gärna vidareutveckla på sikt också. Men då kanske det är så illa tvunget ändå med NATO och den här typen av... Ja, under kalla kriget så var det ju trots allt livlig innan att stå nära USA var ju viktigt då. Då var ju Sovjetunionen väldigt aggressivt och vi kommer ihåg nedskjutningen av det här DC-3:an, spaningsplanet och Catalina nedskjutningen och så. Ryssarna var ju heta på avtryck. Men jag tänker på, det var väl innan 2014 förstås, men när finansminister Anders Borg i moderata regeringen Reinfeldt säger något i stil med att vi kan tacka NATO för den här generösa invandringen till Europa eftersom utan deras krig i Mellanöstern så hade vi aldrig, det hade inte varit fråga om den här typen av invandring som vi har. Hur ställer du dig till ett sånt uttalande? Ja, jag vet inte. Det här arabiska våren och det som skedde där, i vissa länder var det väl kanske riggade kupper och så vidare. Men det som hände sen, massinvandringen till Nordeuropa och till Sverige, det var ju riggad och betald av mörka krafter som vill förstöra Europa. Ja, alltså det råder väl delade uppfattningar om det där, om det är en komplott och några har suttit och bestämt och organiserat eller om det bara har skett som en konsekvens av en invasion från framförallt USA då, eller hela vägen tillbaka till 2003 med Irak och Afghanistan. Så är det inte så att den här att vi är lydstat till USA eller att USA dikterar mycket i världspolitiken som berör andra länder? Invandringen kan ju ses som en konsekvens av deras utrikespolitiska agerande till stor del ändå. Ja. Eller hur? Men det är klart att USA har styrt och ställt. De toppade väl sin maktposition kring 1980 och så vidare. Reagan, sen dess har ju deras del av världsekonomin minskat, andel av världsekonomin minskat ganska snabbt. Gentemot Kina framförallt, ja. Ja, men Kina inte bara Kina, andra folkrika länder har vuxit väldigt snabbt ekonomiskt, Indien och Brasilien och Indonesien. Så att de kan inte agera som de har gjort tidigare. Det är inte en unilateral värld där USA bestämmer allt. Och det märker vi ju här i Europa att det är inte så längre. Men vi ser nu anspänningar i till exempel Ukraina, du tittar på Taiwan med Kina, du beskriver att det skulle vara något förlopp krigsscenario även i liksom som drabbar Västeuropa. Är det den vägen vi går, tror du, att det ja, det känns ju lite, det kokar över? Det känns ju lite negativt, tycker jag. Kan jag tycka att det är lite dyster framtidsbild så där? Ja, det känns faktiskt som det är något dåligt på gång. Globalisternas agerande känns ju också obehagligt med World Economic Forum som tror att de ska Klaus Schwab och sätta framtiden åt oss. Det har vi inte bett om. Det har vi inte bett om, nej. Men vad tänkte jag på? Det är ju lite intressant också. Vi kommer ju ta upp det angående just hur maktutövningen i världen kan kopplas till en finansiell makt som man inte pratar så mycket om. Just kanske av anledning att den här stora fondbolagen och liknande äger mycket medier i uppemot 90%, nämnde Mikael Wilgert att han hävdade att det var i alla fall. Jag vet inte siffrorna själv, men det här med finanselit och liksom maktutövningen från deras sida. Vad lägger du i epitetet? Vilka tror du, skulle du säga innefattas i det här egentligen? Ja, men jag brukar säga globalister.
Det är väl i stort sett lika med finanselit. Mm. Om man tittar nu, det framkom ju siffror från den här organisationen Oxfam häromdagen. Att ja, de hade studerat de 10 rikaste personerna. Som har dubblat sina förmögenheter. Ja. Ja. Och det är ju riggat för att hälften av alla dollar som finns nu och florerar har ju tryckts eller getts ut digitalt de senaste 2-3 åren. Och samma med euron. Och det som händer är att man trycker upp börskurserna på det här sättet. Och då de som har blir rikare. Det är en medveten grej. Där. Jag vet att George Soros skrev ju ett brev till EUs ledning inför de här stödpaketen där han vädjade och uppmanade att göra som i USA, alltså det vill säga ge ut mera euro. Du menar det stödpaketet från mars förra året? Ja, just det. Just det. Och det är lite märkligt att en person som George Soros då gör sådana saker, men de vet vad de gör. Men är det den typen av liksom, vad ska jag säga, propåer eller liksom önskemål som den här maktutövningen, det är så det går till liksom? Ja, det är så det går till. En privat så kallad filantrop som skriver någon liksom, till sina politiker och sådär. Filantrop? Jag sa det med sådana. Ironiskt hoppas jag. Men de rikaste har blivit rikare. Globalisterna har dubblat sina förmögenheter. Nu ska vanligt folk betala i form av inflation. Mm. För de här enorma skulderna, det är ju så att staterna har ju lånat av sina egna centralbanker. Ja, det finns ju ingen gräns. Nej, och räntebelastat är det väl också, eller hur? Förlåt? Räntebelagt är det väl också, eller hur? Ja, men nu ska ju skuldbergen bort på något sätt. Och de kan bara inflateras bort genom inflation. Och nu, den är ju här nu. Och vem betalar den? Ja, det är inte George Soros, utan det är vanligt folk. Vad får det här för effekter på samhället då? Är det de effekter som du talar om, att det blir ökade koncentration av makt och rikedom i en viss samhällstopp. Maktkoncentrationen och rikedomskoncentrationen har ju tilltagit, och jag ser ju det här med covid och klimatet, det är liksom avledande manövrar, man trycker ner folk och samtidigt bakom kulisserna så ökar man penningmängden. Så att Men är inte det här typen av etniska konflikter också en avledningsmanöver i så fall? Ja, det är svårt exakt att säga vad som är vad. För det är väl inte några liksom muslimska dynastier som äger västerländska banker och såna här saker, eller hur? Ja, det finns ju starka ägande från Saudiarabien och Qatar och såna här länder. Okej. Det gör det. Så när vi säger finanselit så menar vi på ett sätt de här oljeshejkerna och sådär? Ja, då menar vi de rikaste personerna och företagen i världen. Och de äter ju ur handen på Klaus Schwab, World Economic Forum. De är ju där allihopa. Just det. Ja, som sagt så kommer vi kommer belysa, det är många intressanta frågor som vi kommer belysa nu på mässan. Men du kommer vara där, eller hur? Ja, det hoppas jag. Ja, och du kommer ha med dina böcker? Ja, det ska jag absolut ha. Och du var med även på mässan som vi hade nu i mars, eller i mars, ja, säga, i oktober. Ja, och även föregående mässa var just det, just det. Såklart. Men du har träffat på så här läsare och kanske beundrare och så. Ja, men det är kul. Det är ju läsarkontakt, det är ju roligt. Jag får ju mycket e-mail och sådär, men det är ju väldigt kul att prata med folk. Ja, för du säljer ju rätt mycket böcker, va? Ja, det säljer bra nu. Det säljer bra. Vad är det för typ av läsarkrets du har då? Ja, men det är väl många som har lite samhällsintresse, tycker jag. Jag tycker det är en lite mognare publik som gillar de här böckerna, som ser sambanden och har intresse för historia och politik och sånt. Okej, men det är en lite äldre publik. Men jag tänkte på att ja, men jag skulle nog säga att det är typ av samhällsproblem, just det här samtalsklimatet mellan individer och kanske också på, liksom, på nivån av samhällsdebatt i Sverige. Det är ganska negativt laddat, det är svårt för människor att prata. Ja. Det kan vara sådär att inom en och samma familj, någon är sverigedemokrat och någon är sosse, och de vägrar prata med varandra nästan för att det är så liksom laddat. Tycker du att du har ett ansvar i liksom, det här infekterade samtalsklimatet? Jag tycker att jag har ett ansvar att stå upp mot den andra sidan, så att säga. För samtalsklimatet har ju smutsats ner, och det är ju vänstern och medierna som har gjort det. Det vet vi ju, under 2014-2015 började framförallt att alla som hade synpunkter på den här massinvandringen av skäggiga män, det vi kallar nazister etc. Så är det ju fortfarande. Och det har gjort att debattklimatet har ju smutsats ner. Och det är högst medvetet från brunsmetarsidan. Det finns ju en viss
grupp som jag kallar mediamobben i medierna. De trycker på en knapp, sen börjar alla skriva om någon person. För jag även har råkat ut för att bli kallad en det ena och en det andra. Ja, men det är du ju inte ensam om. Det är många sådana här som medverkar på i vårt forum som just har blivit utsatta för olika tillmälen och intriger och ja, men, smutskastningskampanjer. Men, och bara slags. En sån sak som att de utnämner alla till högerextremister som har synpunkter, vanlig regeringskritik eller kritik mot politiken. Ja, om man högerextremist, jag blir kallad högerextremist, jag är inte högerextremist, det har aldrig varit. Nej, men som jag ska hårdra det, du tycker att det är så här, du har försatt sig i en situation som du inte har valt att vara i gällande debattklimatet? Nej, jag kan nog säga att jag har valt den. Och folk törs ju inte, därför att folk förlorar sina jobb om man inte har den rätta värdegrunden, det vet vi. Småföretagare blir av med kunder, speciellt inom den offentliga sektorn. Därför vågar inte folk säga någonting. Men jag tyckte att jag har en plattform nu, jag är snart pensionär och ja, jag säger vad jag tycker. Det får kosta och det har kostat. Ja, jo. Men du nämnde på tidigare mässan just det här med hur olika organisationer de väljer och prata om yttrandefrihet och ja, pressfrihet och pressetiska regler och såna saker. Men du menar att de har en ganska hycklande underton i det här? Ja, men egentligen så tror jag mycket av det här började på bokmässan i Göteborg, marxistmarinerade mässan, när Nya Tider, tidningen Nya Tider, inte fick delta och ställa ut. Det var ju en riktig, man säger, klubbslag mot yttrandefriheten. Jo, det var väl då, där... då avslöjade de sig själva. Mm. Och det har satt igång mycket processer. Jag tror våra bokmässor nu, vi går ju mot vår tredje bokmässa nu. Mm. Skulle inte ha funnits om inte den här incidenten med Nya Tider hade hänt i Göteborg. Så kan det nog vara. Jag kan ju nämna i förbifarten nu, precis dagen innan vi ska ha nästkommande mässa, så kommer bokmässan i Göteborg ha ett litteraturpolitiskt toppmöte där man ska träffas politiker och den svenska kultureliten för att prata lite om bland annat hur partipolitiska projekt kan liksom stärka sin roll inom kulturen och framförallt litteraturen då. Och då rynkar man på pannan och säger så här, men varför ska de liksom driva igenom Agenda 2030 liksom inom böcker och såna här saker? Att det är liksom, vad är din syn på det här? Varför tror du man gör en sån här grej? Och just vid det tillfället. Det, men det går ju egentligen ihop med mediestödet till exempel. Där staten delar ut pengar för att styra medierna. Och det är ju mycket samma inom hela kultursektorn. Mm. Staten finansierar teatrar hit och dit. Och man gillar liksom revolutionär vänsterhållning av någon anledning. Det stödjer man. Men allt annat är ju då högerextremist. Just det. Högerextremism. Men skulle man inte kunna säga att vi gör lite samma sak då? Och kanske framförallt ja, du som skriver böcker om så här, att det främjar en viss liksom, politisk agenda som går åt andra hållet? Vi är ju en motkraft. Jag menar, våra bokmässor är ju för folk som gillar yttrandefrihet på riktigt, som man brukar säga. Mm. Och förra bokmässan minns jag att jag lyssnade på ett tal om, jag minns inte vad han hette nu, men han har faktiskt varit ledare för KPMLR. Ja, det är Robert Mattiasson du tänker på. Ja. Han gjorde en bra framträdande, mm. väldigt intressant. Ja, jag gillar honom mycket. Att lyssna på. Och det visar ju att vi är öppna för alla. Vi utestänger ingen. Men om det blir en större andel av vad du sa, radikal vänster, marinerade krafter i även hos oss då, i yttrandefrihetens namn. Känns det okej? Okay? Alltså jag tycker inte vi ska styra politiskt vilka som är med. De som vill vara med och sälja böcker och få ut sina budskap är välkomna. Ja, men det är bra. För det är lite den linjen vi försöker ha, nämligen att det liksom, vi kan enas kring en gemensam problemformulering gällande samhället och maktutövningen och sådär. Men detaljerna behöver vi inte vara överens om och vi kan ändå vara trygga i att den bästa åsikten kanske vinner i opinionsmässigt i en öppen och ärlig debatt. Ja, men den bästa åsikten är ju fri att föra fram. Precis. Hos oss, men inte på den andra sidan. Nej, men det kanske är därför de behöver göra beskärningar av yttrandefriheten på olika sätt. Att de inte står sig i en vanlig debatt. Nej, de gör ju inte det. Nej. Och det är ju idag tankeförbud och åsiktsförbud på en mängd områden. Mm, jo. Är det någon speciell fråga eller grupp som du skulle vilja debattera om vi bjöd in?
Ja, det vore ju väldigt intressant att få diskutera mot etablissemanget, sossarna framförallt. Alltså, ingen imam då? Ja, det är kanske lite förutsägbart hur de diskussionerna skulle gå. Jag tycker det vore väldigt intressant att få diskutera med Morgan Johansson. Just det, ja, det lär ju inte vara aktuellt att han Nej. Dyker upp, ja. Det är en lite dystert framtidsscenario, men det är ett tag kvar till fram till 2027 också. Är det något så här som du ser fram emot under året som kommer nu, 2022? Som, ja, men valet är ju spännande, men det är ju, kan man säga, ett ödesval. Och går det åt fel håll så är det nog väldigt svårt att stoppa, alltså. Stoppa utvecklingen, det tror jag. Mm. Så det är nu eller aldrig, lite grann? Det känns som now or never, sista chansen. Men vad skulle hända då om vi... Alltså, om opinionen ser ut som den gör nu i 10 år till? Ja, men massinvandringen pågår ju 100 000 per år. Och etniska svenskar kommer ju bara under hårdare och hårdare tryck. Den rasism som pågår i Sverige är ju till 99% riktad mot etniska svenskar. Men det är ingen som bryr sig om det. Expo påstår sig... Personlig vara... uppskattning låter det som... Ja. 95%. Men, ja. Men det är svårt att säga exakt. Men alltså, öppen rasism där etniska svenskar trakasserar eller misshandlar folk med annan etnicitet är ju ytterst ovanligt. Ytterst ovanligt. Däremot att etniska svenskar blir misshandlade av invandrare, det är ju... Betydligt mer vanligt förekommande. Det händer ju hela tiden. Det är till och med Brottsförebyggande rådet konstaterat nu, BRÅ. De här förnedringsråden, det är etniska svenskar som hamnar i kläm. Ja, det var väl lite lustigt det där när de slutade ta upp etnicitet som en, vad heter det, en faktor i statistiken, eller hur var det? Ja, men nu i den sista undersökningen så gjorde de ju det i alla fall. Jaså, ja just det, det har jag inte, förnedringsråden har inte satt mig in i deras senaste rapport. Men, ja nej. Ja. Vilken, vad trevligt det var att prata ändå. Många... Bra resonemang om stora frågor ändå. Ja, nu vart det, och jag vill ändå säga det, jag tycker att det blir spännande. Vilka paneler kommer du vara med i nu på mässan? Jag vet inga detaljer än. Ska du vara med i den om NATO? Det tycker jag vore lite passande. Det är mycket att säga om. Jag tror att det skulle, de starka åsikter skulle väga upp lite mot de sån här mera liksom rysslandsvänliga sidan som... kommer vara representerad också. Det vore en intressant debatt att lyssna på faktiskt, som vi vet att vi kommer det där med rysslandsvänlig också. Det kan låta som jag är rysslandsvänlig när jag redogör för min syn på Ukraina, men att jag förstår Rysslands agerande är inte samma sak som att jag tycker Ryssland är bra. Just det. Jag tycker inte Putin är bra, men jag förstår hans agerande. Det är olika saker. Intressant. Men då, ja, det här är underlag för otroligt intressanta diskussioner på plats. Ja, tror jag. Vill du säga någonting till dina kanske läsare och folk som tycker att du är bra inför mässan nu? Ja, vad ska jag säga till dem? Ja, men de får vänta på del 4 som kommer här. Det ska komma om ett år eller något sånt. Det kommer om ett år, ja. Men bra, och vi ses om vi inte ses tidigare än dess så ses vi på mässan den 5 mars som sagt. Ja, men det gör vi. Ja. Kul att komma hit. Ja, tack så jättemycket för att du kom hit. Vi hörs. Hej.